Stort grattis till MFF Support för 25 år. Jag fick en förfråga att berätta vad är mitt bästa minne om mitt Malmötid med er. Och det var nog en svår fråga, för det är så många minnen som är så goda. Men nu har jag tänkt en vecka, så förlåt att det tog lite tid. Men jag skulle nu säga att den matchen mot Olympiakos, som är första matchen till oss i 2014, när vi är i Champions League-gruppspel. Och då, när man kommer in precis innan matchen och ser när hela stadion hoppar och jublar runt. Som en spelare så är det svårt att befinna ut för det. Det är härligt minne. Och det är nog det största, största minne som jag har på min Malmötiden. Och det är klart, det är vi spelarna och ni alla som var på stadion som gjorde tillsammans. Att det var så häftig upplevelse. Och det hoppas man såklart att det är många andra Malmö-spelare och Malmö-fans som kommer uppleva det igen. Och så får vi se. Hoppas nästa år. Men det är absolut den största. Och sen såklart vann vi ju matchen 2-0. Och det var nog ändå rätt fint också. Men jag skulle säga att det är den bästa minnen som jag har i min Malmötiden, även att det är otroligt många goda minnen, men den går nu nummer ett till den listan. Så stort tack till er som är i support, och som sagt, stort grattis igen. Ha det bra.